idag på kontroller har jag tvingat hit Alfred för att se på när jag spelar Super Hot. Super Hot. Super Hot. Super Hot. Och det är ett väldigt coolt spel alltså. Jag älskar. Vad tycker du Alfred om The Matrix? Det är helt bra film, minns jag. Jag tycker det är världens bästa film genom alla tider någonsin för all framtid. Okej, men ja. Och sedan tycker jag Max Payne är otroligt coolt då. Men det är ungefär som Matrix. Ja. Max Payne minns jag. Alltså det var som en väldigt viktig pelare i Bennys tidiga 2000-tal. Mm. The Matrix och Max Payne. Och i tidiga 2000-talet så delar vi ju, du och jag. Vi var ju vänner på den tiden. Var vi? Ja. Ja. Jag tror nog det var en ny luffa som bara kom in hit. Det blev tomt här i studion. Så jag tänkte, nu jag kommer, vad gör jag en stund? Och så. Få värma mig en stund. Ja. Men det här spelet så har bullet time. Vet, bullet time, man ser kulorna som flyger i luften. Men så har det också en sån här andra lager, precis som Matrix har. Att man som hamnar in i en konstig chatt och så blir man som inplugga i systemet sådär som en Matrix. Ja, så det här är del av spelen alltså? Ja. Okej. Okay. Det här är ungefär som när Neo i början sitter och, ja. I sin dator och så börjar Trinity chatta. Jag trodde att spelet såg ut så att det här var liksom sättet man startar upp spel på. Men det här är som första introduktionen i stora läget som vi ska se här. Men jag älskar den här grafiska designen och det är som nyretro är väl det rätta ordet, tror jag. Det är som väldigt cleant som vi ser här. Det är bara som vitt och så är det lite rött och så är det bra. Så. Men du hamnar mitt inne i att du har dödat en kristallgubbe nu. Ja. Det är som bara massor med lösryckta scenarion i den där storyläget. Och kolla nu! Time only moves when I move. Se, jag kan skåda på kulor. Och så kan jag kanske skjuta kulor. Nej, jag kan inte. Men det är som hela spelidén i det där spelet. Det är som lite pussel samtidigt att man ska flytta hit och dit och sådär. Men de ser jättedyr ut, de här människorna du skjuter. Ja. Super hot. Super hot. Super hot. Men vad är det som är super... Vad är det som är super hot i det här? Hela spelet. Jaha. Jag tycker det är otroligt fräscht. Det är en av de mest innovativa shooters jag spelat på åratal. Mm. Eller sedan Splatoon i alla fall. Jag bara kommer springa och så slår man han i huvud. Så det är it was a setup. Men får man reda på varför det finns en massa människolag av kristall? Typ. Jag ska inte säga något mer om storyn ens, men jag tycker det är som ganska intressant. Alltså, när man klarar spelet så blir det sån här slow clap och Obama som säger not bad. Not bad. Du vet den där bilden. Exakt så som han låter också. Ja. Not bad. Ja, det är det. Men efter att man har klarat storyn så låser man upp ännu mer saker. Och det här tycker jag faktiskt är bästa grejen i hela spelet. För att man får som några banor. Här. Och så ska man bara som överleva så länge som möjligt. Jag tänkte att vi ska pröva det. Vad är målet? Målet är bara att överleva då? Jo, alltså som high score. Som i riktiga livet. Det påminner mig väldigt mycket om bonusläget i Max Payne 2. När man bara som sköt massor med fiender och bara överlevde så länge som möjligt. Och lyssnade på Sugarskin av Guano Apes. Världens bästa band genom alla tider någonsin nu och för all framtid. Vad är del av spelet också eller bara Guano Apes vad du lyssnar? Nej, men jag bara lyssnar på Guano Apes igen när jag spelar det här spelet. För det påminner mig om det där när jag bara dödade mina aggressioner efter skoltid genom att spela Max Payne 2. Och det kommer som bara spånar in mer och mer fiender här. Och så kan man göra en sån här sak som man löser upp för senare i storyläget. Man kan warpa till en fiend så här. Wow! Men vad hände med dig då? Är du känd? Blev du inte en fiende egentligen? Eller? Jo, alltså jag vet inte riktigt om det här är bara som en kamp i mitt eget huvud mot mig själv, sådär en Matrix-esk. Finns det några fria val egentligen, Alfred? Finns det? Hade du ett val när du kom hit idag? Nej, du hade inte. Nej. För jag skulle döda din katt om du inte kom hit idag.
berättar jag går på chatten. Men vad tycker du är bäst med det här spelet då? Det är stilen. Det här spelet har style, som man brukar säga. Jag älskar det här när estetiken och som hela... Men, alltså de är så stilrent. Och så det här gameplayet är ju ganska briljant, tycker jag. Ja. Det är fräscht. Det har inte funnits någon första person skjutare som beter sig på det här sättet förr. Ser det ut likadant hela vägen då? No. Ja. Men vad är sämst då? Vågigt säga att det blir tråd. Nej, jag... Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Vad är sämst med det här då? Det är ganska kort. Typ 2 timmar långt det här står i läget. Sen finns ju det här när det extra grejerna när man har klarat det. Men det kunde vara lite längre, jag tycker. Så att, superhot, det är supercoolt. Och jag har supervarmt så jag tänkte gå i duschen. Bra.